Geranium ansiktsolja från Marina Miracle, den skulle jag rekommendera till dig som har akne, till dig som har en blandhud eller en fet hud. Så är den här otroligt bra på att balansera sebumhalten, alltså fetthalten du har i huden. Du skakar den innan du använder den, och många använder bara den här och ingen kräm alls när man använder den. Den här kommer att ge dig jättefina resultat och ett bra exempel på hur probiotisk och ekologisk hudvård kan göra att din hud bara säger, vad gott.